Då rullar startbilen. Det är klart för startlopp. 8 V5s femte och V3s andra avdelning. D-Fabs lopp. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och favoriten hittar vi från bricka 8. Ty Goldie Sulkin sitter Björn Goop. Ska han ta sin femte raka seger? Strax har vi svaret. Startbilen har lämnat fältet. Snabb utifrån nummer 5, Ladies Photo. 4 Blygeblixten i ryggen på ledaren som första häst i andra spår. 6 Global Knight hängandes i fjärde, nummer 8 Ty Goldie. Kommer nu ner i tredje spår, markförlust 12 Simsala. 5 Ladies Photo leder i ryggen 4 Blygeblixten. Fram via tredje spår kommer nummer 8 Ty Goldie. Kommer nu ner som första häst i andra spår, ger då andra utvändigt för 6 Global Knight. Ladies Photo är det som leder. Vi har haft 500 meters passering på 1.11,0. Men nummer 5, Ladies Photo i ledningen, har nummer 4 Blygeblixten i ryggen på ledaren. Först i andra spår nummer 8 Ty Goldie. Andra utvändigt är det för 6 Global Knight. Tredje ytter 3 Lightning Lobel. Men i ledningen fortsatt nummer 5 Ladies Photo. Har strax bara 1200 meter till mål fortfarande i ryggen. Johan Wiman med 4 Blygeblixten som första häst i andra spår finns Björn Goop. Han sitter där med 8 Ty Goldie. Betydligt måttligare tempo nu när vi har varvat på 1.14,5. Nummer 5 Ladies Photo i ledningen med 8 Ty Goldie snett på utsidan, andra utvändigt är det för 6 Global Knight. Förhandsfavoriterna finns i den främre träffen, tredje invändigt 2 Farmers Julia. Längre ner på innerspår nummer 1 Calvalos Janky. Femte invändigt för 10 Super G. Men ledningen har 5 Ladies Photo med 8 Ty Goldie på utsidan, 6 Global Knight i andra utvändigt, 3 Lightning Lobel finns i tredje utvändigt. Längre ner finns nummer 9 Excellent Step. Ute på den bortre långsidan 5 Ladies Photo med 8 Ty Goldie på utsidan, 6 Global Knight finns som tredje. Det känns som att det är 2, framförallt 3 som kanske går undan. Nu trycker Goop på gaspedalen i sista sväng med 8 Ty Goldie. 8 Ty Goldie tar över, Björn Goop lutar sig tillbaka. Nu är det full gas i mitten av den sista svängen. Han rycker undan med 8 Ty Goldie. Får ett par längder till 5 Ladies Photo. Ytterligare längder till 6 Global Knight och en mil ner till övriga. Goop har ryckt undan med 8 Ty Goldie. Är inne på upploppet. Det är rena rama uppvisningen. Femte segern för Goop idag. Nummer 8 Ty Goldie.